Tjinglångan och välkomna till den här videon. Vi ska prata torkdukar. Det kanske inte låter superkul, men det kommer vara kul, så häng med. Och nu är vi ute på vårt lager och vi har ju flera olika modeller. Så jag plockar på mig en av varje, så går vi in i tvätthallen och så börjar vi babbla om torkdukar. Yes, sådär. Nu är jag med dukarna. Vi börjar med att berätta lite om vad är en torkduk, varför ska man använda det. Sen ser ni att jag står med massa olika dukar här och självklart, det är ju fortfarande, de är ju typ samma variant fast ändå inte, utan det är ju olika varianter på en torkduk helt enkelt. Vi ska självklart visa dem på bilen, vi ska berätta hur man tvättar dem, visa lite om det och lite vad man kan ha för mer användningsområden än att bara torka av sin bil. Så att vi kör igång med den minsta duken på en gång. Och jag ångrade mig, vi börjar inte alls med den lilla för ni kommer förstå sen när jag visar den, utan vi börjar med våran storsäljare och den som de flesta av er liksom kommer ha det största behovet av där hemma till en vanlig bil eller ett vanligt fordon helt enkelt. Och det är våran torkduk som vi kallar för Big. Och då är formatet 75 x 90 cm, så att jag ska inte säga riktigt badlakan, men nästan. Den här är också, ni ser ju, den är ju enorm. Och sen så är det dubbla sidor på den här så att den har uppsugningsförmåga på båda sidorna. Men det som är lite nice med en riktigt bra torkduk, och så här är ju de flesta på marknaden nu, men de är twisted pile, alltså det är typ som tvinnad knuten mikrofiber så att det blir väldigt, väldigt skonsamt mot ytan så de bara dansar över, minimerar risken för repor. Men framförallt enorm uppsugningsförmåga. Och ni som tittar på det här och fortfarande sitter med sämskskinn och sånt där, jag har ju tjatat om det tidigare, alltså livet har gått vidare, det har hänt lite grejer. Men i alla fall, Big-duken, by far våran storsäljare och en så jävla skön universalduk. Det som är nice med alla torkdukarna såklart är ju att de går ju att tvätta. Så när man är färdig så man kan ju använda de här hur länge som helst mer eller mindre. Det enda man ska tänka på när man använder dem, såklart inte bara stå och gnugga som satan. Och sen så i och med att det är sån här knuten twisted pile då, så var lite försiktig över emblem och sånt där. Men det är ju inga konstigheter om någonting skulle liksom lite korva upp sig eller något sånt där. Men annars som sagt, storsäljaren är mikrofiber, eller våran torkduk Big. Och en sån här gör du typ en hel sån här bil bakom mig. Alltså det här är ju en 3-serie utan att behöva vrida ur den eller byta till en annan duk. Så att ska ni bara ha en duk från oss, då är det torkduk Big. Och jag ska visa, innan ni klickar vidare, så visar jag ju såklart nu på en gång hur jävla effektiva de är. Och sen så går vi vidare till de andra modellerna också. Det är inte så svårt att torka sin bil. Kolla här. Bara dra ut duken, dra runt och så gör man så här över hela bilen. Torkduk Big. Nu går vi på nästa. Nästa duk vi har, den kallar vi för Maxi. Och den är faktiskt lika stor som den här Big-duken, alltså 75 x 90. Men den är ännu tjockare, så det är ännu högre GSM på den. Alltså GSM är ju hur man mäter mikrofibret, själva tjockleken på det. Så att den här har ännu högre GSM, nästan 1600 eller om det är drygt 1600. Längre strån, och den här är ju grym för er med större fordon, alltså lastbil, husvagn, kanske en båt och sånt där. Självklart fungerar ju på en vanlig bil också. Jag kan tycka att den blir lite tung när man har den på liksom en vanlig bil, eller vad man ska säga. Det är en rejäl duk, men den är skitnice också. Men annars är det ju precis samma som den förra, bara ännu högre GSM, tjockare och längre strån. Så kommer vi till våran standardduk. Nu blir det ju lite hopp. Vi började med en Big, så gick vi på en Maxi och så kommer vi ner lite i storlek. Och då är det faktiskt så, inte kanske så mycket i storlek, utan den här är också 75 x 90. Men den är ju enkelsidig. Det här är lite våran OG-duk. De här har ju funnits ett tag. Fortfarande är riktigt, riktigt grym. Som ni ser här är det liksom någon linning runt. Som sagt, den är mycket tunnare liksom. Så såklart har du sämre uppsugningsförmåga med den här. Men fortfarande en grymt trevlig sån här standardduk att ha i arsenalen. Det tycker jag alltid. Man ska ju ha, man brukar sällan klara sig på bara en torkduk. Det är klart man klarar sig på en torkduk om man bara vill dra av liksom på utsidan. Men ni som håller på med det här och är lite mer nördiga, ni vet ju, man vill gärna ha ett gäng torkdukar för att kunna torka fälgar och såna här prylar. Men med de här dukarna som är singelsidiga så brukar jag i alla fall att jag viker den så att den blir så här. För att då kan man liksom hålla lite mer kontroll på att man kan vända till en torr sida hela tiden. Så att jag viker den så här och sen så bara
brukar jag dra dem så här. Självklart kan ni kasta ut dem om ni vill göra det också. Och sen så bara drar man lite försiktigt, ja, tills den börjar bli mättad egentligen helt den här sidan. Och så vänder man på den, så går man på med nästa sida och ja, så håller man på så där. Så att det är ju liksom en torkduk, vad fasen, det är ju inte så här världens rymdfysik, men det är ju precis som med allt annat. Man börjar ju alltid oftast ovan, eller som på ovansidan, eller hur man nu liksom lägger upp sin biltvätt. Ni vet ju att det är ju, jag tjatar ju om det typ i varenda video. Det är ju så här, man behöver ju hitta någon form av liksom system så att man gör det på samma sätt hela tiden liksom, så att man inte missar någonstans. Men ni ser ju när man viker den, då blir det ju liksom, ja, 1/4 och så kan vi vika runt den. Så det här är torkduk standard då. Fortfarande en fantastisk duk och en av våra absoluta storsäljare. Så att den här och en big duk, det är ju en grym kombination. För då har man lite tunnare duk så man kan liksom in emellan, kanske köra lite i dörrgångar och sådär om man vill göra det, eller om man vill in någonstans bakom. Så att stora skillnaden som sagt då, lika stor, men baksidan är den ju, ja, inte några sådana här twisted pile-grejer som går ut. Då tar vi nästa som är en drying towel double side, kallar det, alltså en dubbelsidig. Mindre format, så 55 x 60, men dubbelsidig. Så att egentligen identisk med en big duk, bara att den är väldigt mycket mindre. Uber nice för det här psykdroppandet. Ni vet när det bara står och droppar ner från backspeglar och emblem och grejer överallt. Så en jäkligt skön så här allround-duk som fungerar till det mesta. Den här har jag själv till mina hundar där hemma. Så att den fungerar ju extremt bra till andra saker också. Men ja, jag brukar ha den så här lite så här små grejer och kanske lite till fälgarna och såna här grejer. Och kom ihåg då, om ni ska ha en duk som ni ska ha på fälgarna, se till att, liksom, att den bara är till fälgarna då, så ni absolut inte går upp på lacken och håller på och härjar där då. Men annars som sagt, grym för våra fyrbenta vänner, torka av tassar och lite under magen och sånt där när man har varit ute när det varit lite slaskigt och tråkigt. Men ja, torkduk dubbelsidig, 55 x 60 storlek, ja, samma GSM som de här andra, alltså tjockleken på dem och ja, bara en mindre duk helt enkelt. Och torkduk small, då har ni nästan räknat ut det här redan. Då är den som, alltså den är ju som duken jag visade alldeles nyss, den dubbelsidiga. Men den har då liksom ingen av de här stråna på baksidan. Så att den är som en standardduk, lite mindre. Precis egentligen samma användningsområden som den dubbelsidiga, lite mindre. Perfekt för psykodroppet, till dina små djur där hemma och lite blandat. Men den här tycker jag har en jävla leverage. Och det är att jag använder faktiskt den här själv som mer en allround-duk. För att baksidan på det här är ju helt fantastiskt att typ putsa glaset med. Så att då brukar jag vika den dubbelsidigt, duscha ut lite glasrengöring i eller APC, allrengöring på insidan, gnugga rent ordentligt och sen så vänder jag på duken och sen så torkar jag rent med den här liksom, den knutna sidan som blir lite hårdare. Så att jag skulle nog fasen knappast säga att det här är typ en torkduk, även om den går under det segmentet. Jag skulle mycket mer klassa det här som en jävla schysst allround-duk för att rengöra insidan, gnugga på skinnet, plasten och framförallt för glasrengöring. Och samma visa här, också kanon till djur och andra ändamål också. För mig som har briller, ni vet, som blir fettiga hela tiden, perfekt, bara torka rent dem lite. Alltså väldigt universell duk. De här andra större torkdukarna är ju svårt att göra så mycket annat med. Men det här är verkligen en sån här, ska ni liksom, ja men vad fan, skön allround-duk liksom. Och sen på de här dukarna som är ja, men bara en sida, då har vi intryckt tearshine i också. Men annars är det liksom genomgående, det är samma kvalitet på dem, de är gjorda i Korea, går att tvätta hur många gånger som helst och det är inte speciellt svårt att torka en bil. Liksom. Jag vet inte hur mycket vi ska prata om det. Men jag tycker i alla fall som sagt, ta med att den här lite mindre duken är grym att rengöra. Liksom, alltså, ha för insidan också och framförallt för glas. Prova den gärna för det. Men sen är det ju också som med mikrofiber. Ska vi göra som så Kevin? Jag tror fan, jag börjar bli lite stressad här med den här bilen. Så att det inte blir kalkfläckar och grejer på den. Och då är det ju, vi torkar av hela den här bilen. Så återkommer vi sen så ska vi visa lite mer tips och tricks hur man underhåller sina dukar, vad man ska undvika och ja, lite sådana prylar. Och sen så är det ju, det är ju samma tänk, ni som har sett videos där jag babblar förut.
hela tiden med att jag torkar aldrig nederst och sen går upp. För även om ni vet att man ska vara noggranna med avfettningar och schampo och alla sådana grejer, så ja, det finns alltid risk att duken liksom fastnar i här under skärmen eller under kanten och drar med sig några stenar och sånt upp. Så att jag kör lite samma procedur där. Jag brukar gå lite längre ner än vad jag gör när jag schamponerar, alltså innan. Ni vet att jag brukar schamponera uppifrån och sen avslutar jag där nere. Men gå inte hela vägen ner, bara för att hela tiden ha i åtanke att minimera risken för repor, för det är ju när ni är på lacken med någonting, även om de här är jättesnälla och kan absorbera massa liksom, eventuell smuts då, som skulle råka komma in, så finns det alltid en risk att man kan få några repor om man liksom råkar få med någonting upp. Så att jag brukar torka överdelen av bilen, större delen under det här, och sen så avslutar jag med en duk för att ta det här sista, och sen självklart fälgarna kör vi ju en egen duk. Liksom. Men ni ser ju här håller jag på med den här vikprocessen jag snackade om. Så att nu har vi liksom tagit med standardduken på stora delar, väldigt fuktig på ena sidan, men det är bara att vrida runt den så är man ju fortfarande med i matchen. Liksom. Såklart fungerar ju det här med den här big-duken och till en viss del maxduken också. Men det är ju standardduken, den ni vet som bara var på en sida. Men det blir så jäkla mycket enklare när man har en lite tunnare duk och komma åt i de här lite trängre utrymmena. Så att, ja, absolut, klart ni kan köra en big-duk också. Men jag föredrar de här enkelsidiga runt de här lite tajtare grejerna. Och sen så något som jag själv tycker i alla fall när man är i tvätthallen och sånt där. Nu ska ju förvisso tilläggas att jag inte är jätteofta i tvätthallen längre, men jag har spenderat många hundratals timmar i en tvätthall, och det är ju att folk är så jävla slarviga med sina tillbehör. Man kastar det på golvet. Det är ju samma sak med en torkduk. Ni måste ju hålla kontroll på den här. Visst, nu har jag ju börjat ta här i fronten, men då brukar jag liksom alltid med en torkduk, jag håller uppe och jag håller upp den här nere. Istället för att bara gegga och den trillar ner på golvet och den sliter med sig stenar från tvätthallen och sånt där. Så håll i här uppe, håll här nere så att ni håller lite kontroll på, så att ni liksom, duken får ju absolut inte träffa marken. Så tänk på det, och det gäller ju alla era tillbehör. Tappar man en mikrofiberduk på marken i tvätthallen, jag skulle inte använda den vid den tvätten då, utan då skulle jag se till att tvätta den. Men nu har vi tagit det mesta, nu är det bara lite små detaljer kvar vi ska torka av, och då går vi på de här lite mindre dukarna. Och då kör vi den här dubbelsidiga som är då, som jag sa, 55 gånger 60. Perfekt för, ja men liksom små detaljer runt handtag, dörrgångar, typ tanklocket, alltså som man kommer åt här inne, rengör ordentligt. Så alltså, ja, det är ju en likadan duk som de andra, bara att den är mindre. Så perfekt för såna här små utrymmen och lister och gångar och grejer, och framförallt psykodroppet, ni vet ju. Man står där, allt är så jävla nice, backar man ut bilen och sen ser det allt börjar droppa överallt. Då det gäller nice, typ ha en sån här handskfacket, bara springa ut lite snabbt, tjoff, choppa undan liksom. För att annars åker ni på bilträffen eller något annat och så är det kalkrinningar längs med hela bilen. Det är ju inte superroligt. Och självklart även grym på fälgar. Och på fälgar fungerar ju de här mindre, jävligt nice, kunna komma in och sånt där. Och det ni får ha i åtanke, även om man har rengjort fälgarna så här supernoggrant och jätteseriöst, så brukar jag alltid använda mig någon form av torkstöd för att lubricera ytan lite, ge lite extra pump, få bort det här sista om det är något smuts. I det här fallet kör jag Apex Plus. Jag brukar faktiskt personligen köra Apex Quick Wash, den gröna annars. Och då är det bara att duscha på lite på fälgarna och torka rent. Och det här är ju så här, ja, bara för att minimera risken att få repor. Och när jag ändå har framme Apex Plusen så ska vi prata lite torkstöd direkt efter det här. Vad är det för någonting? Vad är det som dödar dukarna? Hur får ni liv i dukarna? Och så ska jag visa hur man tvättar duken helt enkelt. Men det här är ju inte jättesvårt. Det är ju bara duscha på lite och sen så torkar vi fälgen. Och den minsta då, som jag nämnde tidigare, jag ska visa den faktiskt lite som en glasrengöringsduk. Och då kan man välja om man vill använda bara den sidan eller om man behöver den stråbelagd också beroende på smutsighetsgrad. Så brukar jag bara vika den så här, köra våran glasputs, vision, något dusch i och sen är det bara torka rent. Jävligt nice. Och sen som sagt, även på insidan är den grym. För att komma ner lite så här kanter och håligheter, lite större storlek. Ja, men perfekt med våran APC, alltså allrengöringen för insidan. Så kan man välja om man antingen bara vill
torka rent med den här lite fluffigare sidan eller hur man nu vill göra. Släpper liksom inga strån, blir bara jävligt nice. Så att bra tips med lilla duken, mycket mer mångsidig än, alltså, jag skulle inte klassa det här som en torkduk riktigt. Självklart det här vi gjorde innan nu, lite små kanter, lister, fälg, lite dörrgångar och sådär, men då är fortfarande den här dubbelsidiga mycket bättre. Så att jag skulle mer se det som en schysst allround-duk som kan det mesta. Och både för in- och utsida och glas, men framförallt med våran APC allrengöring då. Men ja, den börjar ju se ganska torr ut. Vi ska gå och dutta lite, det är ju alltid sådana små grejer. Så jävla många som glömmer att torka rent det här. När det här torkar sen blir det så skittrista små jävla avlagringar på liksom. Så var nu jävla noggranna med allt med tork. Det är ju allt med bilvård där. Var noggrann så blir det jävligt mycket bättre. Men jag springer och hämtar Amplify Refract Apex Plus, alltså de produkterna vi har som man kan använda som torkstöd. Ska jag förklara lite vad det är och så lite nackdelarna med det för duken, hur man åtgärdar det, hur man ska tänka på det och sådär. Ja, då har jag hämtat det som man kanske skulle kunna använda även som torkstöd. Det här är ju 4 produkter från oss, jag sa bara 3, men det här är faktiskt 4. Så Amplify här borta, som är våran wet coat, alltså som ni duschar på och bara spolar av så ni får avrinning och sådär. Apex Plusen som är tänkt som torkstöd, det vill säga duscha på blöt bil, dra med torkduken, innehåller lite ättiksyra så att det hjälper till att få bort så här kalkfläckar och tråkiga grejer på lacken. Sen har faktiskt vår vanliga Apex som är en quick wash, alltså som är egentligen tänkt när det är lite smutsigare och sådär. Som jag nämnde tidigare, grym på fälgar, dörrgångar och sådär. När det är blött då, nu pratar vi bara att när det är blött på ytan. Och sen så Refracten som är vårt keramiska spraylackskydd som är tänkt att läggas på en torr bil. Men fungerar också faktiskt att använda på blöt yta. Och ni som inte vet vad torkstöd är så ska jag visa det jättefort bara. Hur det fungerar, vad det gör. Och sen ska vi prata om hur dukarna mår av såna här produkter. Då är ytan blöt igen och ni vet ju att jag alltid förespråkar torkstöd. Jag tycker det är så jävla nice. Ni boostar glansen, ni rengör ytan, får bort lite kalkfläckar och det blir minimera risken för repor. Det är det primärt Apex Plusen. Den är ju gjord för att vara ett torkstöd, det vill säga att man använder det på blöt bil. Ni kan ju även använda Refract eller andra keramiska spraylackskydd. Men de har ju lite baksida av att de oftast brukar äta lite mer av duken. Och då menar jag inte att de äter upp eller sönder dukarna. Men när man duschar på ett keramiskt spraylackskydd på bilen och drar med sin duk, då är det viktigt sen att ni sköljer ur dem ordentligt. För att det kan vara så att de börjar torka i duken och gör att uppsugningsförmågan blir mycket, mycket sämre. Och det kommer alltid hända lite när man använder torkstöd. Men det är därför vi har ett mikrofibertvättmedel och att man ska köra och liksom, tvätta sina dukar helt enkelt och underhålla dem. Men alltså ett torkstöd är ju världens enklaste grej. Det är ju bara att duscha på lite och sen så drar ni med torkduken så kommer ytan bli super nice. Så att det vet ni sen innan vad torkstöd är. Men för er som inte har sett det innan så får ni en liten crash course i det. Kör ni inte det idag, börja göra det för livet kommer bli så jävla mycket enklare. Men vi går bort till tvättmaskinen tror jag. Ska vi visa lite hur man får liv i dukarna om de skulle börja liksom få lite sämre uppsugningsförmåga. För att oftast det som dödar uppsugningsförmågan är ju alla de här hydrofobiska produkterna. Alltså produkter som skapar den här avrinningen, torkar lite i duken och gör att de inte suger upp vattnet lika bra igen. Men jag ska bara torka av den här innan jag går vidare. Då är vi ute på vårt lager så att skit i hur det ser ut bakom mig. Men vi har faktiskt vår tvättmaskin här. Och här har jag ett gäng med de dukarna jag använde. Och vi tvättar ju såklart våra egna dukar hela tiden. Vi har flera dukar som är flera år gamla. Och det som liksom nästan sliter mest på dukarna, det är om man inte liksom, efter att man använt de här keramiska spraylackskydden och sånt, att man inte sköljer ur dem ordentligt eller att man inte tvättar sina dukar. Det är såklart att är det bara vatten och det är inte någon smuts och sånt där. Men jag har som vana att så här, när jag har använt en torkduk en gång, då brukar jag tvätta den. Men jag förstår att man inte har möjlighet att göra det hela tiden. Men försök att göra det i alla fall efter ett par tvättar hela tiden. Och framförallt om ni använder torkstöd så är det ju jättebra att kunna skölja ur det innan. För dukarna ska kunna ha lika bra uppsugningsförmåga hela tiden. Men framförallt många grejer som många dödar dem med också är att man använder vanligt tvättmedel till en tvättmaskin. Det är oftast gjort för såklart vanliga kläder som då ska stänga fibrerna lite så att liksom det blir som lite vattenavrinning på kläderna och att man inte smutsen fastnar lika lätt. Dödar dukarna. Mjukmedel dödar dukarna enormt. Och även om man har en maskin där man liksom
bara kör med vanligt eller tvättmedel och sånt där, så kan det oftast finnas kvar lite mjukmedel och lite så i. Så att skulle man råka få det så kan man köra dukarna igen. Vi har ju vårt mikrofibertvättmedel som heter Refresh, som är jätteeffektivt mot just syntetiska liksom, tyger. Så mikrofiber och sen så typ träningskläder och alla såna här grejer. Löser upp vaxer och allting som är i. Inte så mycket svårare än så att man bara skickar in det i maskinen, kluckar i lite. Det är såklart att det följer ett mått, det är typ 1 kork per kilo, men helt ärligt, jag brukar bara klucka i lite, jag tror de flesta andra gör det också. Men sen är det viktigt också att man delar upp sin mikrofiber, så ha inte i såna här vanliga mindre mikrofiberdukar som släpper strån eller tvätthandskar eller sådär i när ni tvättar dem. För då är det ju risk att det fastnar tusentals så här små jävla strån på dem och så drar man över rutorna. Jag tror alla har varit med om det här. Så bara hamnar det så små jäkla grejer överallt. Så att, se till att separera dem ordentligt. Och självklart så är det så här, har ni använt typ en duk som ni alla ute på någon leråker liksom, så kanske kör den själv. Och sen då som sista grej, att skulle nu duken liksom verkligen har dött av ordentligt av såna här keramiska spraylackskydd och det har torkat och ni får inget knuff i den. Ni kanske har använt mjukmedel och sådär så att de verkligen är superdöda. Så är det antingen ta en stor hink med vatten, häll i en rejäl regn med Refresh, alltså vårt mikrofibertvättmedel, eller lite alkaliskt och står man och drar dem över natten. Alltså det är lite så här sista utvägen om man ska få en duk att liksom komma tillbaka till sina forna glans igen. Normalt sett så håller en duk upp till flera år. Men självklart, man får se det här lite som förbrukningsmaterial. Ibland kan de dö av och sådär. Och jag rekommenderar att man lufttorkar dukarna. Man ska tvätta dem på runt sådär mellan 30 och 40 grader. Självklart kan man gasa på dem till 60 om de verkligen är super skitiga. Men ha typ runt 40 grader lufttorka. För kör du i en torktumlare och sådär så är det ju risk att man förstör lite fibrerna i. Och som ni ser här, vi återanvänder alla våra dukar. Så alla dukar ni ser i alla videos är ju gamla dukar helt enkelt som vi har bara återanvänt om och om igen. Så att, hoppas ni har lärt er någonting nu av den här videon då när jag nu är ute på lagret och härjar. Så att liksom torkduk, släng gamla sämsskinnet, ni ser det finns massa olika storlekar. De gör ju typ samma sak, bara att de har olika uppsugningsförmåga och lite olika storlekar och sånt där. Se till att underhålla mikrofibern så kommer det hålla superlänge. Kör alltid torkstöd och ja, har ni något kul att kommentera, skriv där under så ses vi i framtida videos då. Så att, ha det så bra. Tja då!